Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጽንሕኩም حسن جس فشاملين جس فريد بارمير كم تخل جيزين معلتي زخون قال حزنا نمت زبلة قال نزبلة معلت زبل برنامجنا لو ما أنا حاكم سلاح الدين مسحاكم سيمتين لنا وده الداغ الكأودة som vi sänder det bästa ordet för den bästa dagen mer producerad än jag producent لو من كافلك قال أيتو هايو زبلي och dagens ord som vi kommer kolla på det är bekymra dig inte أيتو هايو bekymra dig inte مخنياتو أب هيوتنا نتبقى معلتنا هيوتنا كابزب بلاشو حدث معيت انت دعالو غينو قايو och om det finns en känsla som kan förstöra våra liv i vår vardag det är sorg مصحف كزارب كله مثال 10 تغلطة 25 i Ordspråksboken kapitel 12 vers 25 أتي قبل بسبب زحادر قاهي نعقو يسعطا سناي قالقنا باهي بلو och det så bekymmer tynger en mans hjärta ett vänligt ord ger den glädje قاهي أبزلو دستا حقوس يلن där det finns bekymmer där finns det inte glädje och skratt عوشتكم زي اللي سمعت أبيوتكم كتريقوا يدخلون يخم det är känsla som inte finns i er inre så kan ni inte förvänta er att se det i era liv انت دا عوشتكم بقاهي كجزا أفكيدكم هيوتكم دمانا يقاهي هيوتكم زخون ركز عيناتاتكم och var helt övertygade om er inre är fylld bekymmer och sorg så kommer era liv också se ut som det مخنياتو دقاوي هيوتنا نتنا يوشت أو سمعتنا نحسبنا نيدمسل och det är för att vår yttre liv speglar sig från vår inre människa سلازي قبل بسبب زحادر قاهسي نعو يسعطيلو det står bekymmer tynger en mans hjärta بزتفعلالي من قد تحالف تقول يخم ni kan gå igenom många olika vägar هو حكيو نبقى زوسد نجارات قاتمكم خون خدلي och det kan stämma saker och ting kan ha lett er till saker som kan bekymra er جن كال زبالة أنا بابرالو men det finns ett annat liv som kan ge glädje أكيد زوجه نجار متيكا جيها بقو مسكاتي زوجه نجار متيكا بحاجوس نعوم سعرك عليه det är möjligt att när bekymmer kommer mot en istället för att leva i sorg så kan man leva i glädje مخنياتو قبلبهم جوها حدر انت أقديفكم för om ni tillåter bekymmer komma in i er hjärta كتصوتكم det kommer trycka ner er مخنيات مصحف قدس قبل بسبب زحدر جوها ينعو يتصوتين det står det tynger en mans hjärta هيوتكم بستفعل عليه حماق نجار كتسكات كجمري och era liv kommer bli tyngda av allt det dåliga i livet تعناهم بتعنا مسأن كتسكات كجمري er hälsa kommer orsakas أمرهم بتشنكات كتسكات كجمري er sinne kommer tryckas ner بزحناتكم نجار بأملاخ أو زي كون نجار كتسكات كجمري och allt som tillhör er kommer bli tryckt allt som inte kommer från Gud مخنياتو جوهي قبلبهم كحدر أفكيدكم يخم och det är för att då har man tillåtit bekymmer komma i ens hjärta سلازي متان أبناي تصور نابرا أبناي شخم نابرا أبناي متسكات نابرا كيت نابرو för att ni inte ska behöva leva ett liv i sorg, i bekymmer och en tyngdhet جوهي قبلبهم كحدر أي تفكروا så tillåt inte bekymmer komma in i er hjärta انت دقا نزتوالا شو نقراتكم دقيمكم دقاقيمكم نعون دحسبكم تحدرخونكم eller om ni sitter och mediterar konstant på allt det som bekymrar er och dag in dag ut utan ni lägger er انت دقا نزيت عودكم لهم نقرات جيزي هيكون قد حسبتوا علوخونكم eller om ni sitter och spenderar era timmar per dagen det är saker som ni har misslyckats med انت دقا زتقاقكم موجيقات مال زقبركم ما أبسان عوخد حسبتوا علوخونكم eller om det är tankar som har gjort att det är misstag ni har gjort i era gamla liv att ni sitter och tänker på det كابقواهي أي تملتونيخم då kommer ni inte komma undan bekymmer مخنياتو قواهي كاب تحسبوا حسابات زوات سمعيتي och det är för att bekymmer är en resultat av de tankar som ni tänker på سلازي مصحف قدس مسؤول تحيزو سناي قال جنايلو باهي بلويد men sen direkt efter versen står det ett vänligt ord ger dig glädje بخلا أزراروا سناي بزي كونا حساب كمستنتان قواهي مت så om du inte sitter och mediterar på en vänlig rätt tankar så kommer det orsaka att du får bekymmer سلازي لومي متان نقراتكم كتعوتو لهم så idag för att ni ska segra era liv بقوم مقهاي كدف så sluta bekymra er med dem زقاها خمولو نقر أي تعوتو لهم allt som ni bekymrar er över kommer ni aldrig segra över زقاها خمولو نقر أي توتو لهم ni kommer aldrig lyckas ta er ut från någonting där ni bekymrar er för زقاها خمولو نقر أي تعريون لهم och allt som ni bekymrar er över kommer ni aldrig kunna fixa بقل نقر أي تجنو så bekymra er inte på något sätt أي تقواهي så var inte i sorg أملاهم سخمي Gud är med er